Et voilà. Hey. Et voilà. Min fru behöver en kam, det är inget år. Kam. In the corner. Okej, spar lifts. Okay. Yes, in the corner, go to the right side. Ja. 2 minutes to walk. Ja. In the left side. Just do. Okej. Okay, tomorrow morning. Okej, jag tror det var mer. It's possible it's open, you look at it. Ja, jag tar det imorgon i så fall. Okay. Ja. Ha en bra kväll. Ja. Hej, hej. Jag frågar för kam, inte hur jag ska klippa mig. Herregud. Många är den hissen. Den barske mannen väntar på en hiss. Kom med, kom. Vilken våning ska du till? Här. Ja, jag ska till tvåan. Och du? Nej. Nå, ska du ner alltså i källaren? Ja. Okej, det är mat för dig nu. Ja, SM. SM? Ja. Jag kommer från Dalsland. Sweden, ja. Ja. Jag kommer från Sweden. Sweden. Ja. Oh. Och du bist? Holland. Holland, okej. Okay. Sten. Ja, jag är 60. Nej, plats att vara. Ja. Tack så mycket, okay, tysken. Eller holländare var det. Hej på dig, hej på dig. Ja. Va? Du var snabb. Jo, jag bara handlade.